Kryf-TV presenteras av Best. Allt inom brand, el och säkerhetsteknik. Euronix Kallinge Radio. Allt inom ljud, bild, telefoni och data. Sign Company. Solfilm, bildekor och skyltar. OKQ8 i Ronneby. Har öppet alla dagar till 24. För dig och din bil. Dreaming People. Allt inom ljudteknik, ljud och musikproduktion. Tjena Drugge. Tjena, tjena. Du har förlängt med Krej för ytterligare en säsong till. Vad är tanken om det? Nej, men jag tycker att jag har utvecklats rätt bra här nere. Så jag kom ner i sen sommaren där. Och känns som att jag behöver i alla fall ett år till i Division 1. Och då känns som att Krej är den bästa klubben för att utveckla sig. Hur har du trivts här nere i Kallinge Ronneby med boende och situationen ni har levt med? Ja, jag trivs jättebra. Det är roligt när vi bor så här tillsammans alla. Ja, vi är 18 gubbar där uppe i huset så man är aldrig tråkig och sånt där. Så att, nej, jag trivs kanonbra. Så hoppas jag på samma upplägg nästa år. Vad tycker du om din egen säsong så här långt gånget? Ja, jag tycker vi har börjat lite halvdåligt sådär. Kan väl säga att jag kanske trodde väl att det skulle vara lite sämre kvalitet på ettan än vad det var. Ja, det visade sig vara det. Så att det började väl lite halvknackigt och sådär. Men sen har väl växt in i det. Och nu efter allheten så tycker jag väl att det har gått rätt skapligt. Så att... Falk och Jigmalm har ju med kreditat för även för nästa säsong. Betyder det någonting för dig med din underskrift? Ja, lite grann. Det är två bra killar som man vet har skrivit på och sådär. Sen det är alltid roligt om det är vissa som stannar kvar från laget som vi har haft i år. Så att, ja, men lite grann, men... Tänkte väl mest på personliga då, vad KF bäst, så att, men det underlättar väl att vi har två som jag känner också till. Så. Två matcher kvar i allettan innan den är slut. Vad blir placering i allettan? Jag tror vi blir etta. Då önskar vi lycka till och kör åt. Tack så mycket.